6153, rita grafen till y är lika med 200. Skriva 200. Multiplicera med 0,75. Upphöjt till x. Så. Okej. Vi ska rita. X. Draw. F6. Det ser vi inte. Det är väl 0 till 10 eller så. Men vi ska prova först med zoom. Och sen auto. F5. Och där kommer den. Så om vi kan bara göra så. Så. Det gick bra. Okej. Okay. Ibland går det bra så där. Okej. Okay. Avläs i grafen i värdet när x är lika med 4. Så har vi g-sol. Och sen gt. Eller f6. X är lika med 4. Så har vi ikal. X är lika med 4 skriver vi. Så får vi cirka 63. Och b-frågan avläs i grafen x värdet som ger 100. Så ska vi titta om det går. G-sol igen. F6. Den här gången x-kal. 100 RI. Det ska vara ungefär 2,4.